Ja, det är bara 2 dagars återhämtning mellan matchen mot IK Sirius i söndags och nu match mot IFK Norrköping hemma onsdag 31 oktober. Robban, hur tänker ni med de här 2 dagarna? Hur belastar ni? Lite olika träningar för igår. Idag har vi tränat taktiskt hur det ska se ut här nu och är fruktansvärt irriterad fortfarande. Vad är du irriterad på? Nej, men vi tar ledningen fjärde matchen sen jag kom hit och vi hade problem med att göra mål. Nu gör vi mycket mål och sen så vad är vi problem med då? Då släpper vi in ett mål inom 2-3 minuter varenda gång och det går inte. Vi är inte i den fasen. Vi får inte bjuda på någonting. Vi ska försvara straffområdet mycket, mycket bättre. Så är det bara. Och det, nu är det liksom, vi har inga livlinjer kvar. Det måste vara bättre. Norrköping har ju en omryktad anfallsuppsättning och senast blev det 4 mål mot Östersund när de vann med 4-2. Har du för tankar för att få koll och just hålla tätt? Nej, men det har jag ritat upp rätt väl nu. Så nu gäller det att vi gör det tillsammans. För killarna krigar fantastiskt bra hela tiden. Men vi hamnar ju, som sist är det ju en mardrömsmatch i 3 minuter. Det är ju som en skräckfilm. Det är ju 3 mål vi slänger in på en gång. Och det går liksom inte. Det, följ gameplanen och gör det perfekt och sen jobba stenhårt. Det är det som är och det är det som gäller nu. Och vi har 3 matcher på oss och grejer det här och sen är det färdigt och då ska vi ha klarat det och då är det liksom, nu gör vi det här tillsammans. Men just det här att det, som du säger i andra halvlek, när det är 3 mål som släpps in på 8 minuter, är det bara mentalt eller vad är det som händer där? Hamnar ju fel balans. Vi börjar i andra halvlek, de har en fast situation där, men det vet vi om. De har mycket inlägg, Sirius, och det vet vi om och det har vi jobbat med och ändå släpper vi in 3 mål på fasta, eller på inlägg och ett inspelsnät inåt bak. Det är klart, vi tappar konceptet lite grann då. Det kan vi inte göra nu. Nu är det liksom, det här är, så här spelar Norrköping, här är deras styrkor, här är deras svagheter. Det här är absolut viktigast för oss. Sen har vi vårt eget vi ska göra i vilket fall. Men det som händer är väl att alla vill så mycket. Och sen händer det saker på plan och då klarar man inte att sortera ner det här i rätt fack. Och då är det någon som inte sorterar i rätt fack, nej, men då fallerar det för då vill nästa hjälpa till och sortera i det facket. Och då är man utspridd och då blir det mål. Nu är det en helt annan match det här. Det här är ju ett helt annat spelande lag. Även om Sirius spelar så avgör de ju sina matcher på ett annat sätt än vad Norrköping gör. Och den här matchen ska de inte avgöra ens. Det är vi som ska avgöra. Nu får det räcka. Det är 2 spelare som är avstängda efter gula kort. Både Ludvig Öhman och Lockie Finnbogason är borta den här matchen. Hur ersätter du dem? Han går här. Görra is back. Brandeborn är tillbaks och så vidare. Så vi har ju 21 utespelare på träning så att det finns alternativ, det finns det. Nu är det upp till de nya som får chansen att leverera. Att de är förberedda, att de har tränat fantastiskt bra, de är förberedda. Nu gäller det att de inte släpper tröjan här resten av år. Ja, då kör vi poäng. Det är 3 matcher kvar, det är bara poäng som gäller. Absolut. Härligt.